Tjena, tjena. Mitt namn är William och jag läser samhällsbyggnad här på KTH. Och idag ska vi snacka om skillnader och likheter mellan gymnasiet och högskolan. Så, till skillnad från gymnasiet där man läser många kurser under en längre period, så har man på KTH kortare kurser som är intensivare och som man inte läser så många samtidigt. Så ofta kan det vara 2-3 kurser under cirka 2 månader som man pluggar. Och under kursernas gång så är det mer eget ansvar än i gymnasiet. Så man behöver till exempel inte gå på alla lektioner, utan man kan lägga upp sina studier på så sätt att det passar en själv som bäst. Ja, så till skillnad från på gymnasiet så har vi inga skolmatsalar där lunch serveras. Men det finns väldigt många matsalar med mikrovågsugnar, så att man själv kan hämta mat hemifrån och värma upp. Om man vill äta ute så finns det även restauranger både på campus och omkring campus där man kan äta sin lunch. Så det finns en hel del alternativ. Hur är det då egentligen? Har man någon mentor på högskolan? Nej. Utan man kan säga att man är som sin egen mentor när man pluggar här. Ansvaret ligger på en själv att ha koll på sina kurser och studieupplägg och så. Men det finns väldigt många sätt att få hjälp på. Till exempel finns det studievägledare. Det finns olika expeditioner man kan få hjälp av. Examinatorer. Till exempel är vi nu i KTH 3 där det också finns mycket service man kan få kopplat till en studier och administrativa grejer. Så mer eget ansvar, men mycket hjälp finns. Till skillnad från på gymnasiet så har vi oftast tentor i slutet av en kurs som avsluta hela kursen och som handlar om hela kursen. Vi får också ofta en tentaperiod på oss för att plugga in för provet då. Och den här tentaperioden är upplagd som så att vi har inga lektioner, utan vi har några dagar för egen studier inför själva tentan. Då kan man gå igenom kursen och plugga på gamla tentor till exempel. Och ofta under tentaperioden brukar jag till exempel sitta här i KTH-bibliotek och öva. Till skillnad från på gymnasiet så har de flesta studenterna här inga skåp. Utan det man behöver för dagen har man ofta i sin väska. Här har vi min rygga. Och det jag har med mig är vattenflaska. Jag har pennskrin. Jag har lite block och så. Pennor och block kan man för övrigt köpa här på campus. Till exempel på kårbokhandeln som är här bakom mig. Matlåda. Det har jag alltid med mig. Så här har vi den. Och så, vad har jag mer? Jag har min laptop. Ja, lite laddare också till mobilen och till datorn och min kalender och så. Så det är lite upp till en själv vad man behöver. Nu har ni fått höra lite skillnader mellan gymnasiet och högskolan. Jag hoppas det har varit lärorikt. Hej då!